Hej! I Almedalen, måndagen den 1 juli, i Kopparsalen på Clarion Hotel kommer vi att presentera vår studie kring läsförmåga och likvärdiga förutsättningar för alla elever. Studien har genomförts i samarbete med teknik- och utbildningsföretaget Lexplore som gör ögonskanningar med hjälp av AI-teknik för att kartlägga elevers läsförmåga. Vad handlar studien om då? Jo, med hjälp av AI-insamlad data om elevers läsförmåga kan vi tidigt identifiera behov hos elever och istället arbeta utifrån faktiska resultat. En jämförelse med uppgifter om organisationens och elevernas förutsättningar kan också ge oss värdefull kunskap om hur vi ska organisera lärandet för att eleverna ska nå så långt som möjligt. Hittills har skolans resursfördelning baserats mycket på elevernas bakgrundsfaktorer, men vi vill ge en annorlunda vinkel på vad likvärdighet i skolan innebär och hur skolhuvudmän kan skapa bästa möjliga förutsättningar i varje skola för alla elever. Vi kommer ha några av Sveriges främsta beslutsfattare på plats för att delta i debatten. Du kan se hela vårt program på vår hemsida. Hoppas att vi ses i Almedalen.